Jag håller på att rensa här i badrummet lite totalt så att jag hittar mina grejer. Så här har jag gjort en sminkavdelning. De grejerna jag använder mest och sen mina borstar, en liten spegel och ja, där är bara ett ljus. Tvätt. Här är ett skåp. Det är ju lite konstigt planerat i det här badrummet. Men man får göra det bästa situationen helt enkelt. Och ja, så här står liksom ett random smalt skåp. Så här har jag gjort så här istället så att man har lite luftigare bland produkterna. Så vi har The Every, Kaya, lite parfymer, lite andra smått gott produkter. Tvättkorg, vitt och svart tvätt. Här hänger ju handdukar. I det här skåpet ser det ut så här nu. Så vi har lite tops och bomullsrondeller. Lite svetter och mensavdelning. Och andra grejer. Och här är det inte så mycket som har hänt. Direkt så. Sen, den här byggde jag ihop igår. Jag kände att jag behövde liksom lite mer space. Så därför så kände jag att jag behövde den. För vi kan inte heller sätta upp ett till skåp på väggen och sådär. Så att... jag ska visa er. Här har vi Toddys lilla badsituation. Lite babyolja, termometer, lite handdukar, borste, smått och gott. Så man har det nära till hans. För där är hans badbalja. Och den måste jag visa i en annan vlogg. För den är så sjukt bra. Jag köpte den från Stocke faktiskt. Så jag är väldigt, väldigt glad för den. Jag tror med den här ställningen, det är den här som är liksom så himla smart, att den står från golvet. Den köpte jag för typ 1,7, så det var ändå okej. Det är värt, för den, man får liksom ett ont i ryggen när man sitter på golvet och sådär. Så här har vi lite hårprodukter, lite body lotion, lite intimvård och här har vi lite smink. Extra sminkprodukter. Tvättsituation, Dyson. Tvätt som är vikt. Inte så fint vikt, men ni fattar. Och här har ni mig. Jag står faktiskt och väntar på våra matstolar. Så det är det jag gör. Och jag ser väldigt... jag vet inte om man ser det på kameran. Jag gjorde contour med bruna sol. Så jag har liksom en väldigt naturlig bränna. Och I really like it. Så här ser badrumsskåpet upp just nu. Här är mina produkter då. Det är ju inte lite Kaja. Men det är inte helt Kaja. Jag håller på att testa ut lite nya produkter också faktiskt. Som jag inte har testat tidigare. Den här var det jag använde till ansiktet. Den är så sjukt bra. Jag tror tyvärr att den är slut. Men här har vi Kits. Ni ser ju vilken som är min och vilken som är hans. Han fick en hylla. Det var det han fick av mig. Och sen så har vi... lite fler hudvårdsprodukter. Den här är faktiskt väldigt trevlig. Och ja. Den här är faktiskt den enda deon som jag faktiskt tål. För att jag vet inte, jag har jätteproblem med vilken deodoranter och sånt där. Sen håller jag på att testa ut lite nya produkter från Elizabeth Arden. White Tea Skin Solution. Hittills trevliga. Jag kan inte använda så mycket olja dock på ansiktet. För att jag blir ju... jag har ju det här Parmadol... dermatit eller vad det heter. Så jag har slutat använda olja. Men så man får vara lite försiktig. Men det funkar typ oftast på sommaren. Vi har den här och den här som är liksom, ja, stora favoriter. Den här använde jag när jag piercade mig nu nyligen. Och den har verkligen gjort att jag inte har, vad säger man? Tiden för läkningsprocessen går liksom mycket fortare. Så jag skulle typ kunna ta ut dem här nu. Jag tror att det var 4 veckor sedan. Men det är liksom helt läkt. Så den här köpte jag på Europen. När jag var där. Det här är riktigt bra. Och så tandkräm. Och det är så det ser ut. Det här är också en produkt som jag... alltså, förlåt, men jag måste tipsa er om den här produkten. För att den här är faktiskt sjukt bra. Jag fick hem det här i bud. Men jag måste bara så slå ett slag. För det här har jag haft sedan jag bodde tillsammans med Ida. Och... det här heter Own Your Shit. Så du sprayar den här i toaletten innan du går och bajsar. Och sen spolar du och så luktar det ingenting. Den här är alltså 10 poäng. Och jag vet att jag hade med mig en liten sån här i väskan när jag hade problem med magen. Eller jag har ju fortfarande problem med magen så att säga. Men när jag hade liksom problem med magen och när man har så här mycket problem med magen som jag har. Då måste man ibland gå på toa.
på ställen som man kanske inte vill gå på toa på. Och då är en sån liten, en liten flaska perfekt att ha med i väskan. Så kan man bara spraya och så är, ja, lukten borta. Och jag vet att man inte ska behöva tänka på det, att så här, ja, det luktar, alla går på toa. Men det är mest för sin egen skull, så slipper man känna, ja, jag vet inte, jag gillar i alla fall och spraya den. Så att, tips till er som har problem magen som jag. Nu så ska jag käka lite frukost. Jag har gjort mig en... Oh, förresten, välkommen till en ny vlogg. Jag glömde ju säga det. Men välkommen till en ny vlogg. Hej. Felicia vinkar till mig. Vi ska käka lite lunch tillsammans. Jag kan inte börja min morgon utan islatten utan. Det är så jävla gott. Och jag har lärt mig nu hur man gör den bästa iskaffan. Det är först så lägger du i is. Sen lägger du i... kall havredryck. Alltså jag brukar använda vanilj för att jag tycker det är godast. Vanilj. Och sen häller man i kaffet. Jag har gjort på fel sätt innan. Men nu blir den liksom perfekt. Så då får man inte för mycket kaffe. Och den håller sig kall. Och den smälter liksom inte. Alltså isen blir liksom inte. Blir liksom inte blaskigt. Och så ser det jätteblaskigt ut här nu. Men det är bara för att jag har druckit den ett tag nu. Tycker ni förresten om... våra nya lakan. De är ljusblå. Jag tycker verkligen att de är så fina. Och de är från H&M faktiskt. Den här stora kudden köpte jag på. Jag var fan köpte jag den nu igen. Alltså klockan är inte ens morgon. Men jag är min hjärna. Ja, jag står still. IKEA heter det. Ja, simple as that. Och här är ett torrigt skötebord. Som ser jättestökigt ut nu. Jag tycker de här är så jävla fina från Zara alltså. De är alltså så gulliga. Men jag brukar faktiskt byta ut. Ja, jag håller på att rensa här om ni undrar vad som händer. Alltså jag är verkligen så. Man vill egentligen inte visa hur det egentligen ser ut här hemma. Men jag är en sån person som bara visar. Skitsamma. Ni har det väl antagligen stökigt själva ibland, eller hur? Den här är ju skitbra. Jag tror jag visste den innan. Oj. Nu sätts den igång också. Tyst med dig. Nej men den här är också jättefin. Den här, jag tror att han älskar den här mer. Jag vet inte. Den här låter ju också. Men den köpte jag ju second hand på Selby. And I love it. Här är också Toddys nya stol från... Just det, jag visar ju aldrig den. Toddys nya stol från Stocke. Som han kan sitta och äta med oss. Och sen kan man också ändra den här delen till en annan sits. När han blir äldre. Men alltså hur snygg är inte den här? Det här är en... Är det dansk design? Ja, jag tror att det är en dansk design. Som den är liksom lite mer så... Lite annorlunda från det som många andra har faktiskt. Så den är jag väldigt glad över. Det är så jävla snygg här. Om ni undrar vad Todd är så är han på promenad med Kit. Och jag känner att jag saknar honom faktiskt. Det är det som händer just nu. Kommer pappa och en barn. Ja, Todd är vaken. Hej! Oj! Puss på dig och puss på dig. Tänk sen när han sitter på potten och skriker mamma jag är färdig. Ja då är kanske det här är roligare. Mm. Nej skoj. Nej men det blir nog kul. Då kanske han kan lära sig att torka skoj. Japp. Toddy! Oj, du är snabblad Toddy. Du kan ju snart gå. Du måste visa att Toddy kan snart gå. Ja. Snart och snart. Tänk om han skulle gått så här liten kropp. Det låter så gulligt. Mm. Älskling, nu ska vi göra så här. Och du har ju pyjamas på dig fortfarande. Men det har ju vi också, så att... Det är som vet det. Det ser faktiskt ut som en fin dress. Åh, hej! Det är gulligt, Odi. Han kollar på sin gulmål. Det är sötis, Odi. Vi har fått smoothieboll nu. Just det. Kom till mig, Toddy. Kolla här. Show him what you got. Gå, Toddy. Hallå. Gå då. Kom till mamma. Och en. Gå. Alltså han kan gå. Jag lovar. Gå, Toddy. Och en. Ja. Och två. Kolla vad han kan. Och fyra. Han är så snabblärd. Mm. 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 Mm.
Jag blir svårig. Har ni sett Filippas nya fina bord här? Kolla vad fint. Kan man sitta här och äta lunch. Så har vi en liten sån här. En liten smoothie bowl. Jag har faktiskt aldrig ätit en smoothie bowl, så det blir my first. Så mysigt. Jag visade ditt nya fina bord. Mm. Var du köpt det? IKEA. Varsågod. Tack så mycket. Nu ska vi äta. Nu hänger Toddy med tjejerna istället. Han tror att han börjar bli trött för att han reagerar liksom riktigt. Så ointresserad. Hallå! Tycker inte du att det är kul, älskling? Oj. Chickeli under fötterna. Killi. Ska testa en ny concealer från Fenty. Så jag hoppas att den är bra. Annars så blir det jobbigt för mig. Och jag bara väldigt lite produkt. Alltså, det är ögonen. Här kan man ju smackra på. Också en ny favorit från Fenty är deras bronzer. Jag tror till och med att det är mer som ett contourstick. För den är lite kallare i tonen. Mocha 03. Den här har jag testat innan och den här gillar jag verkligen jättemycket. Det här är egentligen en ögonskuggsborste, men den är super till typ under ögonen och lite mindre partier. Jag tycker den blir så fin. Cupcake Glaze. Så, jag tänker att jag kommer tillbaka när jag har sminkat klart mig istället. Så här blev mitt smink. Det blev faktiskt bra. Men jag vet inte om det är inte 30-tal, men outfit, just det, jag glömde säga det. Men eventet jag ska på ikväll. Jag ska på ett event ikväll, jag glömde också säga det. Men jag ska på ett event ikväll som Ida hostar med Hendrix. Och då är det 30-tal tema. Så jag tänker att jag har en klänning som är lite 30-tal. Och så sminkar jag mig bara normalt, typ. Alltså som jag är. Och sen så ska jag ju fixa mitt hår. Och det här blir ju spännande då. För jag ska dit om en timme. Eller jag ska vara där om en timme. Klockan är 22. Gud. Och alltså, ni ska få se vad jag ska göra. Det blir väldigt spännande. Jag kommer göra en stor förändring igen. Men nu har jag faktiskt haft likadan frisyr ganska länge. Jag är så taggad på att visa er. Nu är jag hos Allan här i stolen och vi ska alltså ta bort mitt hår. Det här är ju mitt egna hår, så det är inte så kort ändå. Alltså här är mitt egna hår. Ja. Så att jag är nervös, men det blir nästan bra. Jag känner bara att jag behöver ha utan lite. Hej då mitt fina hår. Alltså jag tycker för åh herregud. Oh my god, vad skönt. Ska bara lägga den här. Alltså det här är så skönt. Alltså jag tror verkligen att jag hade mycket kortare hår än vad jag faktiskt har. Alltså jag menar, det här kommer växa till sig. Det här kommer bli så bra. Oj. Det känns verkligen så tjockt och
Så vi, nu, det vi ska göra nu i alla fall det är att lägga en toning för att jag vill ha det mörkare. Och styla lite grann. Men det här känns inte alls jobbigt. Det här känns jättebra. Min moster är mer kloddig. Så de har lite kvalitetstid. Okej, så här blev resultatet. Wow, jag är faktiskt ganska långt hår. Jag är så nöjd. Det här känns som nya jag. Så skönt att det är mitt egna hår nu alltså. Så glad. Hej. Oj, vad det är. Oj, vad fina outfits som du skulle ha satt. Ja, exakt. Nej, jag får inte säga så mycket. Det var härligt att det var utomhus. Jag trodde det skulle vara inomhus. Det är riktigt poäng. Mamma, nu är på stan. Det var jättegod. Skål. Det här. Nej, jag har jättebra ljud. Det är för trött mikrofon. Alltså nej, den här har en skitbra ljud. Den är helt skit. Så den har sån... Är det samma kamera? Ja. När man vloggar och vloggar. Det ser jättebra ut, Sara. Wow! Alltså jag älskar hållningen! God morgon. Jag har verkligen precis vaknat. Det är därför jag ser lite svullen ut i ansiktet. Jag dricker min kopp kaffe igen. Så gott. Och jag tror att min allergi har satt igång för att jag är helt typ förkyld och trött. Jag tror att jag måste verkligen vara noga med att ta mina allergitabletter. Pollen. Kul, det börjar alltid nu i juni. Så, skål. Så här brukar det se ut hemma hos oss när vi har en mysig morgonstund. Jag ska visa. Hej Doddy. Nu har man liksom gymmet, har väl lagt ihop soffan, bara myser så här på det här sättet. Vad mysigt ni har det. Oh. Hej älskling. Hej. Och den här videon är i betalt samarbete med Sofa Company. Och det är där vår soffa kommer ifrån. Jag vet att ni har varit många som har frågat vart den är ifrån. Oh my god, nu kommer äntligen soffan och fåtöljen. Så vi har tagit undan här nu. Och jag är så redo att få in soffan här nu. Alltså det här kommer bli så jävla bra. Jag är så taggad. Jag försöker rapa Tobbe här samtidigt som jag... Oh, herregud, jag är så taggad. Oh my god. Hur är färgen? Är den liknande som den här eller? Exakt samma typ. Oh, herregud. Vad tycker du om vår fina soffa? Nya soffa. Soffa, älskling. Jag är så glad, älskling. Frågan är man ska skära upp typ mitt. Oh my god, vad fin den är. Jag... Ja, men så är det oöppnad. Här ser man skillnaden på gamla soffan och nya soffan. Första delen på plats. Här står Josefin och kämpar med. Det som är så roligt med den här soffan är ju att man kan ju faktiskt ha den på lite olika sätt. Så vi får se vad som blir bäst. Jag tror ju hela här och hela där. Återstå och se. Men alltså, jävlar. Vad den är djup alltså. Åh, herregud. Alltså det här kommer bli så jävla... Alltså jag, det här är så skönt. Varför kollar du på mig så? Det var så gött. Nej, alltså jag är så glad. Åh, kan jag och lilla Toddy visa här. Alltså det här är helt fantastiskt ju. Jävlar vad nice.
matchar bra med ljusen här bak som pappsen har fixat. Ljus. Okej, just nu så ser det ut så här. Alltså, den här soffan. Jag är så nöjd, jag är så nöjd. Åh, vad fina ni är. Åh, jag skrattar. Du är lite fin. Oj, han kommer. Och vår Babette-fåtölj är också från Sofa Company som jag älskar så jävla mycket. Och det vi har gjort nu, det är att vi har flyttat den här fotpallen, menar jag, dit. Vi brukar annars ha den här i sidan av soffan för att förlänga soffan på ett sätt. Men nu när vi myser och sådär så brukar vi ha den så här, så man kan göra det lite mer som en säng. Så kan man sitta, ligga här och mysa. Det är det jag älskar med den här Daphne-soffan som den heter, som är en modulsoffa. Som man kan göra lite som sin egen. Man kan flytta runt lite som man vill. Så vi testade oss fram lite och se hur vi skulle ha soffan. Men jag tycker att det blev bäst att ha soffan mot väggen så här. Och sen att det går liksom mot väggen där. Och sen att man kan flytta den här pallen istället. Dit. Eller här. Eller där. Och sen att vi har satt på bätten där. Man kan ju även flytta den hit ifall man är många som kollar på tv och sådär. Och Sofa Company är en dansk design med handgjord kvalitet. Och det jag älskar med Sofa Company är att de kan liksom hålla sina priser lite lägre, med tanke på att de har ingen mellanhand, alltså återförsäljare eller sådär, som ni förstår. Och de har ju liksom sina egna soffor. Och det är riktigt. Så tips till er som letar efter soffor, att kika på Sofa Company. De har hur många soffor som helst. Jag hade ju en soffa, om ni kommer ihåg det, som i min förra lägenhet så hade jag en annan soffa. Den var också från Sofa Company. Den som jag hade i min förra lägenhet, tror jag att ni minns. Och jag kom på en sak till med Sofa Company, att man tänker att de bara har soffor, men de har faktiskt lite andra möbler också. Till exempel så har de den här mattan som jag tycker passar så bra till soffan och på bädden för övrigt. Och den här soffan hade jag faktiskt också i min förra lägenhet, så att det här är liksom, jag och Sofa Company är liksom way back. Och den här mattan har verkligen hängt med och jag älskar verkligen den. Nej vänta, jag tror till och med att jag hade den här när jag och Ida bodde ihop. Exakt. Och den förra soffan hade jag också när jag och Ida bodde ihop. Ja, det var länge sedan alltså. Men så fint. Alltså jag är verkligen så glad över hur det har blivit här. Och det gör mig så varmt i hjärtat. Att det har blivit så bra. Och den här soffan. Alltså nu vet man bara så här. Jag vill liksom hänga här. Jag vill hänga här med mina vänner. Och med Toddy och Kit. Mm, vad mysigt. Alltså det som är så nice med den här soffan, det är ju att vi verkligen mätte så att det verkligen skulle passa vårt hem. Och det är det som är så nice med en modulsoffa, som jag sa innan, att man mäter och det finns liksom olika delar. Den här soffan har ju också en divandel som vi älskar jättemycket, men det blev lite för stort i vårt hem, så jag var tvungna och trixa och fixa. Och jag älskar hemsidan på Sofa Company, helt ärligt. Alltså det är så roligt att liksom skapa sin egen del av soffan, för man kan göra det i 3D. Så ni borde gå in och kolla på Sofa Company och bygga er en soffa, för det känns typ som Sims. Det var lite kul. Så jag tackar Sofa Company så hjärtligt för det här samarbetet. Oj, nu tror jag att Toddy är, jag känns lite arg. Varför är du arg? Varför är du arg? Ja, bryt. Så fint. Så vi vill se lite bättre. Hon är väldigt tjockt och fint. Känns det vara, hur känns det att ha kortare hår? Jättebra. Det är så nöjd. Och jag tänker att nu kommer jag avsluta vloggen här. Vill du inte visa din outfit först? Jo. Anna på det. Eller naked. Där har vi en kille.
tack för att ni har kollat på dagens video och vlogg. Hoppas att ni mår bra. Och puss och kram, vi ses i nästa.